varmt välkomna till presskonferens GAIS Landskrona. Slutresultat 3-1 till GAIS. Möjligen har ni hört publiksiffran, det har inte jag. Och än så länge är inte de tekniska papperna hos oss. Patrik, du är välbekant med att vara på presskonferens hos GAIS. Här är vi ju så artiga, så du får börja med din summering. Tack för det. Jag tycker att det är en fullständigt välförtjänt seger för GAIS. Man kan väl säga att redan en bit in i första halvlek så vi har svårt. Vi har svårt i deras uppspelsfas att få grepp om deras passningsspel. Vi blir förbispelade på framförallt vår vänstersida. När Martin kliver på lite för hårt så antingen spelar man den bakom, och om man inte kliver på för hårt och spelar man förbi den på insidan och utsidan. Och där har Andy framför lite problem och hjälpa till och täppa till. Det tycker jag de gör bra. När de väl sen kommer ut i kantytorna så har vi också lite problem när de får spela bollen in framför vårt centrala block. Vi är inte lika samlade som vi har varit de andra matcherna. Lite tvekande i vårt pressspel om vi ska kliva högt eller om vi ska ligga kvar. Vi är väldigt tydliga. Sen är ju vårt egna passningsspel inte någon höjdare heller i den här matchen. Det är mycket kvar att önska. Vi ser lite trötta ut efter senaste fighten. PO har fått bra styr på sitt lag inför de andra matchen tycker jag. De får ut väldigt mycket. Jag tycker inte vi riktigt kanske bjuder till. Men såklart det handlar också om att det är så bra. Det tycker jag. Om ett lag som skulle kunna ligga här uppe i den här serien, definitivt. Ja, jag vet inte hur så länge. Vad säger PO idag? Första halvlek som var alldeles lysande. Det som gläder sen i övrigt är att andra halvlek så får vi hantera ett annat halvlek. Man får ju skapa hemma till att vi sitt spel och sin utmaning. När sådana saker sker på matchen och vi kan hantera det på det sättet som vi gör idag, då börjar jag faktiskt få en tro på att vi håller på att bli ett lag som vet att vi håller på med matchen. Så det gläder mig jättemycket. Första halvlek alldeles visande, andra halvlek bra, tillräckligt bra för att vi skulle fortsätta ha stöd på matchen och skapa de här chanserna. Jag kände att vi skulle vinna den här matchen. Känslan kan ju vara jättebedräckligt så, men när jag tittar på spelet och så tänkte jag att den ska vi ta. Och det gjorde vi, väl genomfört utan många spelare. Mycket nöjd med prestationen, nöjd med resultatet. Ja, nu har ni fritt förfogande till de här två kloka herrarna med alla frågor ni vill ställa. Och har ni inga så tackar vi för idag. Tack.